Ja, hej och välkomna till det första avsnittet av Roland och Joel spelar. Det är jag som är Roland och det här är Joel. Och vi tänkte börja med en... Ja? En klassiker, Ja? Chip and Dale, första spelet till NES. Var och varannan person har spelat. Ja. Jag har ju alltid haft det hemma killar. Grymt bra. Ja, det är ett bra två-player-liv. Ja, så nu sätter vi igång då. Ja. Vi ska rädda allihopa som behöver vår hjälp. Nu ser jag. Så då. Okej, gang. Yeah. Och det skriker gammal du ser, nostalgi kan människor. Jag har med hatten då. Ja. Och det här spelet är som New Super Mario Bros. Att man kan antingen köra med varandra eller vara jäklig och bara ställa Ja, till det för varandra. just det. Man kör inte med varandra någonsin, så är det. Så där då. Och nu jävlar, nu är det... Ta den då! Metallhunder också, nej! Lagget! Tack, Det blev för mycket för skärmen för nästet att hantera det. För mycket, oj, vad gör han där då? Han laggar det. Ja, han laggar fast. Där du kommer! Ja. Ta han! Nej, vi ska ju vara mot varandra. Eller är vi med varandra? Du får gärna vara med mig, så kan jag vara mot dig. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, kom då. Hinner du då? Är du med då? Bra det. Jag kan ju inte hoppa loss eller? Vad är det? Nej. Du måste hoppa då av den där. Ja, jag måste hoppa. Nej, bara ruschen. Fan synd. Ja. Åh, det är inte fler metallhundar. De är inte helt lätt att dodga faktiskt. Om man inte har en låda. Det är de här som kan. Ja, man kan gilla att de verkligen får ögon. Ja, det är också gulligt. Nej, men liksom att när man gömmer sig och en fiende går på en, att de verkligen flyger iväg av... Ja, ja, men de får ont lite. De får ont av att gå på oss. Trälådor, inte leka med. De tar en sån här, jag vet inte vad det är. Metall? En metallkub. Kan jag ligga Nej! I den? Jag kunde ligga i den. Aj! Jag vill inte dö nu. Nesbyr är så jävla oförlåtliga. Ja, det kom så långt. Inkör av nu alltså. Nej. Men! Det där var ju schysst. Ja, fast det... flugan försvann ju ändå bara. Eller vad det var för något. Det var ingen fluga. Men det... Så! Ta den där! Jag ska! Jag hade planerat det. Den tar jag också. Oj. Nu är vi... Crystal Meth-labbet här. Vill jag hoppa där? Där den feta katten gör sitt... Ja, knark. Av alla varianter. Här ska vi bygga en trappa. Just det. Ja, det är bra. Hej då. Men du. Ja. Håll lugnt. Ja, du försökte slå på mig där, va? Nej, jag sa en egen. Försök inte ljuga nu. Jag måste hoppa för då kommer en kille som vill ha host. Jag tror man ska hoppa i alla fall. Jag brukar alltid göra det. Ska jag ta den eller? Ja, just det, den här. Den är så jävla lätt. Fast tydligen inte. Nej, du får man. Nej, okej. Jag har valt övermodig där. Jag tänker bara sväva här då. Ja, det är lite fusk. Hej, Tidus. Det är fint. Ja, men först... Zone 0, eller? Vad var det där? One up! Det är den feta katten. Fat cat. Fat cat. Vad hette han på svenska? Hade han något speciellt namn eller hette han bara Fat cat? Han hette någonting i alla fall. En massa text. Och det kan ni gärna skriva i kommentaren om ni kommer ihåg vad den här katten hette på svenska. Ja, så får ni lite extra poäng här. Lite... Ost! Nej, ekollon. Ja, ni får lite ost. Nej, till ekollon. Nej! Ta det! Men hur? Akta dig. Nej, jag tar larven här. Kolla. Åh, skills. Men... Det här spelet... Det här spelet kunde man göra ganska snygga koreograferade speedruns med. Ja. Tror jag. Fast det har vi inte tid med. Nej, nu tar vi... Åh, ninja grej! Ninja... Ninja flyger korre. Han borde ju vara vår kompis ju, vi är också ekorrar. Ja, eller är det? Eller... Nu säger jag jord... Ja. Jordekorrar. Det är inte samma sak. Nej. Då. Lugn nu. Nej. Oj, nu vart det för mycket asomness på skärmen. Allting börjar lagga. Wow! Fan! För mycket för nästa att hantera.
Oj, vad snabbt. Vilket vad snabbt gick med boss i det här spelet eller på den här banan med den. Ja men Ja men tror att du stannar mig släppa ta. Ja. Släppa ta skada. Ah, aj, så gick inte det va. Jag tänkte att det kanske inte kunde. Mig. Kunde gå. Nej! Kom igen då. Nej! Nej! Hur kunde jag missa det där? Oh! Oh. Vilket håll ska du åt? Nej men! Kom igen. Okej, okay, nu händer det grej. Det skulle vara nice om fjädern dödade mig där. Som var lite oförlåtligt. Därför jag... Får jag vara med nu? Det är bara du som kör. Ja, du kanske har fått game over. Tror du? Nej. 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 Eller? Nej. Har du fått game over? Jag har fått game over. Ja, jobbigt. Ja, det var där då. Trevligt spel. Det var där. 10 av 10. Hej då. Jo, nu. Nu jävlar. Nu dör du inte. Nej. Jag skyddar ju dig bara, så då. Men du, om vi... OP! Kan jag inte... Hoppa ner bara. Jag gjorde ju det. Man vet ju aldrig vart de ska komma. Kommer jag vända sig om då? Varför görs inte fler side-scroller multiplayer-plattformsspel längre? Jag vet inte. Alltså typ Terraria, men... Ja, så vet jag inte så mycket mer. Det är väl typ Super Mario. Ja. Men, hoppa upp och sväng den där grejen då. Men det kommer stunna dig. Så. Tog den bara ett slag eller hade du? Nej, jag hade kastat på den igen. Okej. Okay. Ja. Oj, oj, oj. Vilken fin miljö. Ah! Oh! Här hoppar vi av. Men, ja. Jaha, vad var det där? Vad var det där då? Buggen. Nej, jag har den. Vad gör den här egentligen? Ja, jag gjorde ingenting. Den där var ganska ofarlig. Nu jävlar! Men hur kan en liten fluga vara så OP? Den har flugit ut, men det... Va? Jaha. Nu fick jag liv. Det behövde du. Va? Va? Vad gjorde du där? Jag vet inte, jag glitchade lite. Tror jag. Hoppas jag inte kanske spelar nu. Det är nog ingen fara. Ja. Vad heter hon då på svenska? Gadget? Ja. Nej. Nej. Hette hon Gadget? Hon har säkert något sådant namn. D. I wants the D. Not... Ah! Vilka läskiga björnar. Stirrar rakt in i min själ. Eller så kanske... Tänk om de här björnarna är typ fångade. Men vadå? Tänk om de är fångade. Ja. Tänk om de behöver igen. Nu försvann jag igen här. Vet jag inte riktigt vad som hände. Tror du dog för mycket? Nej, klamrar har inte gått med. Nej. Oj jävlar. Det är galen. Oh! Jag vet inte varför, men det här, de där grejerna påminner om trastockarna. Jag vet inte varför. Ja. Tork! Ja. Alltså kreativa idéer på fienden designen liksom. Ja, men en kanin i rosa t-shirt som piskar mattor mot mig. Piskar matta. Ja, visst. Det funkar. Så matcha får. Och han bara deal with it. Nej, jag försökte hoppa ner. Jag försökte hoppa ner under. Ja, det här vet jag. Jag ska skjuta där. Nej, vad dum jag är. För helvete. Du får ta någon under dig. Eller den. Åh! Ja. Och så råkar jag trycka. Så. Jag visste det. Jag visste det. Nåja. Nej. Amen!
Nei, men, altså! Ok. Så kan man gjøre. Jeg tror jeg går opp litt der. Så jeg bare kan speede litt da, speed. Wow, ja. Yeah! Kolla, kolla hva jeg speeder fram. Kommer aldri, kommer... Nei. Åh, okay. Oh, dårligt. Så kast uppåt. Nej, sen. Den skulle inte hoppa på. Nej, jag märkte det. Nej, nu ska jag visa hur man gör det. Nu kör vi. Speeda. Nej, akta dig med. Ja, okej. Ah. De är väl ganska ofarliga. Kasta på dem. Nu jävlar. Oh, nej, fan. Nej, nu är det one hit kill. Fan. Ja, hoppas. Alltså. Ja, kör förbi här. Låt mig gå av. Släpp. Men hur gör man då? Jag vet inte. Varför får jag släppa? Du är skadad. Jag bara dog, ja. Ja. Du hade 3 HP också, va? Jag vet inte. Jag var ju i bombarang. Ja, men hur fan dog du? Jag vet inte. Jag borde inte ha dött alls. Säkert glitch. Där. Vi skjuter på första. Vänta. Så. Den hoppar du inte på. Den ska vara off. Men du. Hoppa ner då. Och så skjuter jag upp den. Vänta, gå under där. Varför jag går ner för? Så att du inte är väg. Du kan skjuta upp den här. Nej. Jo. Nej, nej. Det går inte. Det är omöjligt. Så bra är inte spelet. Va? Va? Men det, hur skulle man kunna vara beredd på det där? Ah, vilken stjärna det här var. Ja. Vad gör stjärnor då? Men, det där var ju lite sticky. Och så borde jag ha förstått. Ta det lugnt. Jag tar det lugnt. Fan, bra. Oj. Den där är också elakt. Nej, bra. Här borde det finnas någonting. Nej. Bra. Hampar den boxes. Nej, jag kanske borde ta det lugnt. Ja. Ta det lugnt. Ta en låda. Ta en till. Nej, ta en till. Nej, ta en till. Alltid bra att ha en med sig. Alltid bra att ha en låda med sig. Åh, nej! Snygga bossen. Vad är det här för jävla tåhå? Det är bollar! Livsfarliga. Åh, akta för bollar! Akta, akta! Men gör det! Det var ingen svår. Oh, akta dig för bollen där. Och den där bollen? En boll. Ja, men den är inte så farlig. Jo, men den kan bli träffad också. Inte leka med, kolla. Varför just en boll ibland? Är det på den här gula nippeln som ska skjuta? Tror det. Du ska skjuta dem rakt i snippelserna. Typ så. Ja, det var det. Så det var typ ett barnspel. Ja. Det är sexigt. Men överhuvudtaget när de bygger så här onda robotar. Ja, ja, men vi har alltid en svag. Ja, vi har en öm punkt på dem, bara för att. Som är helt synlig. Ja, jävla upplyst i någon häftig färg. Jag tror du dog. Jag tror du är typ kört nu. Tror jag med. Men där skulle du väl haft, va? Med dina one-up. Du, ja. Eller? Eller du i alla fall. Ja, alltså du ska inte komma och ta något utan mig. Nej. Nej, hade ju inte gått. Offerland. Akta dig för bollen. Switch is it. Ja. Ska akta mig för dina bollar. Ja, för de bollarna har jag fått då. Min fat cats bollar. Det kan du inte vara. Nej. Alltså, vad gör du med pengar på någonting egentligen? Nu fick du en stjärna här bakom dig. Vad är det? Måste jag få det. Mm. Nej.
Eller som Mega Man. Ja, Mega Man Hitman. Se, typisk Capcom. Nej! Vad dum jag, jag trodde du skulle komma, eller jag vet inte, vad trodde du? Nej, så jag inte trodde på någonting. Men hur? Jaha. Ja, det funkar ju alltså. Jaha, så jag kan bara haxa. Men han hoppar upp den till... Nej. Ja, du kan hoppa rakt ner också. Ja. Men därifrån så kommer du upp, i alla fall. Här? Ja, det gjorde du väl. Ja. Ja, och så upp. Kom inte där då. Men? Nej. Men det var nära. Ja. Har du en till eller? Ja. Ja, men vi hade det. Oj. Fan vad bra. Nu jävlar. Nu kör vi det, sista gamet. Hardcore gaming nu. Ja, det vill börja bra. Hardcore gaming. Nej, vänta på mig. Hardcore. Okej, okay, ja. Kom igen. Nej, nej. Jag tar det lugnt. Jag träffar mig på tån här. Nej. Vänta. Ja, jag ska. Jag ska alltid. Varför blir alla 2DS Games & Warriors svårare när man är två? Samma sak med Super Mario. Det blir inte svårare. Typ. Om man är jag tycker det är svårare. Akt. Ja, du som... Jag vet. Jag bara säger det som akt. Det blir en dålig typ. Stämning här. Men, vi ser. Droppar du upp här, Julie? Nej! Jag fattar inte, jag kommer inte ihåg hur man gjorde det här. Men alltså, vi ska upp här. Ja. Först. Men... Det är säkert jätterätt. Ja, men alltså, så. Och så ska jag ner där. Och så upp här. Oj! Så, vänta! Kolla här. Då kommer den där ut igen. Nej! Nu jävlar, jag har någonting på gång nu. Nej! Nej! Fan! Nej! Nej! Ja! Nej! Men sen då? Metallrör som sträcker ut sig från hål. Och gula bröstvårtor. Men nu, ja, där. Kinky spel. Nu, ja. Who's the boss now? Nej. Men vad som vann spelet? Ja. Vem var som vann? Ja. Ja, inte färdigt än, men... Nej. Det är så klart. Ja, klarar han svåra sig bara. Fick jag skärmen så. Good work, team! Nej! Nej, varför går du tillbaka? Va? Oj, bra. Oj. Ja. Nu sitter banan faktiskt. Nej. Där sitter banan. Om jag... Eller är det här spelet med åklig månad och sen tillbaka igen? Jag vet inte. Ja, nej, men du tänker på... Shit. Fan! På... DuckTales. Eller? Ja. Nej, jag vet inte. Nej, det är ju fler grejer efter det, tror jag. Alltså, den krokodillan bara försvinner upp i luften. Wow! Och typ alla fiender som hoppar upp för att försvinner. Hur fan, ser ni här? Skumt. Alltså, inga problem alltså. Nej. Lätt som en fucking pannkaka. Vilken sida det är. Jo, men, hej du! Som i Super Mario World. Hur dodgade du allt det där? Skills. Bara skills. Oj! Ja men du, hur kunde jag vara på den? Inte snällt alltså. Nu känns det som det är någonting på gång här. Hoppa in då. Kan jag göra det? Inte bomber i vägen då. Okej, okay, jag måste kasta bort dem. Men det är inte bomber. Kasta den. Jag tar den lugnt. Vad fan? Jag sa ju. Det kastade du. Nej, för sent. För sent. Oförlåtligt spel.
Det som du skal gjøre, ikke sant? Nå kjører jeg. Kan vi klippe inn oss i hörnet av filmen så? Ja. Med det här. Det fixar jag, vet du. Inte bara... Nej. Nej, du skojar. Vad händer här nu? Nej! Nej! Ja, nu! Man vet aldrig hur brutna spelar är. Det här var... Nej, jag vill inte ner. Jag vill inte ner det. En rugbyspelande noshörning som är lika stor som dig nästan. En liten och för... Och en dörr av en låda. Det är en metalllåda till och med. Inte att leka med. Det är logic att han kan skjuta iväg dem när du inte ger dem. Men när du ger dem så skjuts han iväg. De är så mycket tyngre. Mm. Det är vikt av en ekorre. En ninja-ekorre. Jo. Jo, ja, du skulle ha sett den metallvinsen. Ja, precis. Så han bara hoppade bak ner. Nej! Ja, det var fint. Ja. Ska vi köra om, ja. Eller? Nej, jag tror att... Ska vi göra det? Alltså, nu vet du. Nu är vi inne i det här. Nu kan vi göra en bättre let's play. En bättre let's play.